Samarbetet mellan polisen och socialtjänsten har inte alltid fungerat jättebra. 2009 gjorde Rikspolisstyrelsen en kartläggning av barn som bodde i ett hem där det inkommit en anmälan om kvinnovåld. Knappt hälften, 214 av 496 barn, blev omnämnda i polisens förundersökningsprotokoll. Av dessa 214 barn fick socialtjänsten endast kännedom om 45%. Alltså fick inte ens en femtedel av alla barn som kartläggningen utredde det stöd de hade rätt till. Hej och välkomna till vloggen Min Story. 2015 så implementerades ett projekt som skulle försöka lösa det här problemet mellan socialtjänsten och polisen i Göteborg. Projektet heter Islandsprojektet efter en modell som har provats just på Island. Projektet riktar sig till barn som lever med våld i hemmet. Sedan den 1 april 2021 så har Islandsprojektet också implementerats i Stockholm i stadsdelarna Skärholmen och Farsta. Och i det här avsnittet så ska vi träffa de projektledare som jobbar med Islandsprojektet i Stockholm. Vad är Islandsprojektet och hur kom det till? Islandsprojektet Stockholm är ett initiativ från socialjouren för att vi tillsammans med polis ska komma ut till barn och ungdomar och deras familjer som har upplevt våld i hemmet. Ett samtal kommer in till polisen, RLC, som svarar på samtalet. Och där så försöker man redan i det skedet att identifiera om det finns barn hemma. Är det så att det finns barn hemma? Och det spelar ingen roll om de ligger och sover eller om de är vakna eller vilken ålder. Under 18 år är det. Så kontaktar poliserna på platsen socialjouren. Det ska inte ta så lång tid, utan ganska snabbt efter att polisen har ringt så åker två socialsekreterare ut. Vi får göra det vi ska, det vill säga prata med barn och göra någon slags bedömning, som det heter på vårt språk, kring om det är tillräckligt säkert för det här barnet eller ungdomen och vuxen som är utsatt för våld att vara kvar hemma, eller om vi behöver tillsammans med barn och ungdom och vuxen göra en planering för att vara någon annanstans. Leder Islandsprojektet till många omhändertagningar? De allra flesta ärendena som vi har varit på inom Islandsprojektet har vi inte gjort några akuta åtgärder. Alltså på så sätt att vi har liksom flyttat någon, för att vi vet att det bästa för barn är att vara kvar hemma. Alltså i så stor mån som möjligt, inte låta vuxnas dumhet göra att barn behöver flyttas från sin hemmiljö. Hur har den nya barnfridslagen påverkat ert arbete? Egentligen så skulle jag säga att inte det har påverkat så jättemycket. Utan Islandsprojektet har löpt på. Möjligtvis att det kan vara så att i de här två lokalpolisområdena där vi bedriver projektet, att det blir mer naturligt att tänka att barnen är målsägare. Mm. För det är ju det tänket vi redan har som på något sätt gnuggat in hos de här poliserna. Mm. Att barnen ska lyftas. Barnen ska få uttala sig. Barnfridslagen har ju varit viktig för att ge barn som bevittnar våld mellan närstående upprättelse. Men ofta räcker det ju inte att bara få upprättelse, utan ett barn eller en ungdom som ser, hör eller känner till våld mellan närstående får ofta men eller svårigheter som en behöver hjälp med. Därför är det så viktigt att socialtjänsten får veta om att de här barnen och ungdomarna finns. Det viktiga är att faktiskt våga berätta för någon. Man kan själv ringa till polisen. Man kan själv ringa till socialtjänsten. Men framförallt någon vuxen som man litar på. I skolan, förskolan. Man ska inte behöva vara rädd och känna sig otrygg hemma. Så att det är jätteviktigt att man faktiskt vågar be om hjälp.